Då ska vi ge oss på den här uppgiften. Och jag har kurvan då som är y är lika med 3x i kvadrat minus x upphöjt till 3 begränsar tillsammans med x-axeln ett ändligt område. Och då tänkte jag börjar med att rita upp det. Så jag läser bara första meningen och så sen ritar jag upp den här kurvan. Och då väljer jag 5 för graf här. Och så sätter jag upp den där 3x i kvadrat minus x upphöjt till 3. Sådär. Och så sen sätter jag v-window till standard bara för att se hur tusan ser den där ut. Så väljer jag draw. Så. Och då kurvan, begränsar tillsammans med x-axeln ett ändligt område. Och det är ju det här området då som är intressant. Så vi kan ju skala om den här och vi har 0 där. 1, 2, 3, 4 kanske räcker i x-axeln. Så jag trycker vid window och så väljer jag från minus 1 till 4. Sådär. Och så sen så låter vi miniräknaren rita upp det här. Och så sen så skalar vi om det här då. Så att min räknare kanske blir nöjd. Ja, det blev inget bättre. Då får vi skala manuellt. Vi kan ta från minsta 1 och så sen största till 4,5 kanske. Sådär. Och så ritar vi upp igen. Sådär. Nu har vi fått ordning på den här ytan här. Okej, så den här kurvan y är lika med 3x i kvadrat minus x upphöjt till 3 begränsar tillsammans med x-axeln ett ändligt område. Det var ju det här då. Och kurvan y är lika med 0,5x upphöjt till 3 delar det här området i 2 stycken delar. Så då får jag trycka exit här och så sätter jag in den här 0,5x upphöjt till 3. Så. Och så väljer jag draw igen. Och då ser jag, aha, här har jag en yta och där har jag den andra ytan. Nu väljer jag att kopiera det här. Så, och så väljer jag att klistra in det här. Så, då har jag det där. Och så sen är det ju förhållandet mellan den ytan och den ytan. Så att då kan vi låta den här ytan bli lite blåaktig. Så där. Och så låter jag den här ytan här borta bli lite rödaktig. Och så kallar jag den här ytan för A. Nu ska vi se om vi får till det. Jag kallar den för A och jag kallar den där ytan för B. Och då är det förhållandet mellan de här två ytorna som jag ska beräkna. Okej. Så det jag måste ta reda på nu, det är ju var någonstans skär den här punkten, den här och den här kurvan. Alltså var någonstans finns den här punkten? Vilket x-värde har den där punkten? Det ser ju ut som att den är x lika med 2. Men jag vet inte riktigt, är den verkligen så? Så vi tar och räknar ut den där punkten först. För vet jag den så kan jag räkna ut den här arean A. Och för att räkna ut arean B sen så kan jag ju räkna ut hela arean därifrån till dit för den här kurvan. Och så tar jag bort arean för A så får jag arean för B. Så jag behöver bara göra en beräkning här för integralen. För annars så måste jag räkna den arean först och så sen får jag göra en area så och så sen får jag göra en area så. Då blir det 3 integralberäkningar. Sådär. Så, okej, ni har förstått planen så jag tar och hittar den där skärningspunkten. Så det var ju när den skar den. Okej, då får vi se var någonstans är det. Byter färg på penna. Och så sen så sätter vi igång. Så vi söker då 3x i kvadrat minus x upphöjt till 3 är lika med 0,5x upphöjt till 3. Jag tar och flyttar över det dit så får jag 3x i kvadrat minus 1,5x upphöjt till 3 lika med 0. Bryter ut x i kvadrat så får jag x i kvadrat sådär. Då får jag 3 minus
1,5x är lika med 0. Och då måste x vara lika med 0 eller x är lika med 2. Så det var ju alldeles lysande. X är lika med 2 där. Och där har vi x lika med 0. Så jag räknar ut area A. Den är ju då integralen från 0 till 2 av den här övre funktionen som är min 3x i kvadrat minus x upphöjt till 3. 3x i kvadrat minus x upphöjt till 3. Sådär. Och så sen så tar vi minus den där. 0,5x upphöjt till 3. Det är x lika med integralen från 0 till 2 av 3 stycken x i kvadrat minus 1,5x upphöjt till 3 dx, sådär, lika med, så vi kan dela och hoppas att det räcker här, så får vi då lika med primitiv funktion, det där blir x upphöjt till 3 och så får vi minus. Och så blir det 1,5x upphöjt till 4 genom 4 från 0 till 2. Sådär. Okej. Okay. Då har vi kommit sådär långt. Då kan vi sätta det här då. Och så tar vi x när den är 2, den övre gränsen. Så får jag 2 upphöjt till 3. Den är 8 minus. Okej. Okay. 2 upphöjt till 4. Det är 2 gånger 2 som är 4. Och så sen får jag en till 4. Och 4 gånger 4 är 16. Så jag får här alltså då 1,5 gånger 16 delat med 4. Så det här är 1,5 gånger 4. Och 1,5 gånger 4 det är detsamma som 6. Nu blev det mycket på en gång. Jag skriver en sexa där för att spara lite plats. 8 minus 6 är lika med 2 areaenheter. Så den här ytan A, den är lika med 2 areaenheter. Ska vi se om vi kan skriva in den. 2 areaenheter. Så där står det den. Och frågan är hur stor är då B? Okej. Okay. Och B, det är då hela kurvan minus A. Så den är ju då integralen area B. Vi ska se hur var det egentligen jag skulle välja förhållandet mellan A och B. Så då räknar vi ut area för B. Så där. Okej. Okay. Och det är ju då arean för hela den där från 0 till den där skärningspunkten. Och var har vi den? Jo, det är ju när den här är lika med 0. Så vi tittar och kluttrar lite grann här. 3x i kvadrat minus x upphöjt till 3 lika med 0. Då får vi x i kvadrat där. 3 minus x är lika med 0. Det är x lika med 0. Eller när x är lika med 3. Så den där är x lika med 3. Så då räknar vi alltså integralen från 0 till 3. För den där, 3x i kvadrat minus x upphöjt till 3, dx minus 1. Det är ju då arean för B. För hela, nej förlåt, minus 2. Den här arean var ju 2, minus 2. Så, för då får jag ju ut arean för B. Så att jag räknar den där integralen först. Då får jag integralen från 0 till 3 för 3x i kvadrat minus x upphöjt till 3. Det är x är lika med så. Den där var ju då x upphöjt till 3 minus x upphöjt till 4 genom 4. Så där. Okej. Okay. Och då får vi då från 0 till 3. Så den här är då 3 upphöjt till 3, det är 27.
Så, minus. Och så 3 upphöjt till 4. 3 upphöjt till 4, det är 81. Och så sen har vi delat med 4, så det blir 81 genom 4, så där. Och så sen när vi sätter in nollan så blir det noll alltihop det där. Så här då, så vad blir det här? Ja, det här drar jag nog inte i huvudet, så får vi ta miniräknaren och så skriver vi 27 minus 81 delat med 4. Så där 6,75, alltså det där är lika med 27 genom 4. Så area B är då lika med, var ju den där, 27 genom 4 minus 2 som är detsamma som 8 fjärdedelar. Så 27 minus 8, det är 19. 19 fjärdedelar. Sådär. Så arean för B är detsamma som 19 fjärdedelar. Och arean för A, den var ju detsamma som 2 areaenheter då. Vi ska skriva areaenheter för att det är en area. Så förhållandet då. Är då. Då ska vi se vilket förhållande ska vi ta. Vi kan ju ta A genom B. Så där. Och så sen så tar vi 2 här då för A. 2. Och B, det är 19 fjärdedelar. Så där. 2, det är ju detsamma som då 2 endelar. Så där. Så den här divisionen, det blir 2 genom 1 multiplicerat med inversen på det här. Så 4 genom 19. 2 gånger 4, det är 8. 1 gånger 19, det är 19. Så förhållandet A till B är lika med 8, 19. Så där har vi förhållandet mellan de där två. Så, då kom vi oss igenom den här också. Så vi ska gå igenom den sista uppgiften innan vi byter avsnitt då.